Lundmark är bort. Ska vi inte upptagas nu? Eller är det... Nu är jag redo. Ja, men, Johan älskar ju att få berätta hur man uttalar vårt bandnamn. Just det. Vi heter ju Ouroboroz. Nu sa jag hur det uttalades, så nu spoilar jag det. Ja, precis. Men när man läser det så kan man bli lite förvillad av stavning och sätan hit och dit och många vokaler som ligger jämte varandra. Men om ni tänker att ni är i Borås och att ni är oroliga, vad är ni då? Ouroboroz. Precis. Lite minnesregler. Bra. Ja. De ville få mig att missa västen. Jag sparkar in dörrar som vilda västen och hittar på snubbar och vilka vänster. Man hittar er tillbaka för jag klickar resten. Ja, jag har levt på min rap i år nu. Svämmen de mål sen jag haft det så sjukt. Inte mitt stil som ett sätt att nå ut. Det bara jag på mycket tid är slut, förstår du? Kanske trodde jag var glad på hjärtan. Trodde jag blev svag på hjärtan. Varför jag var barn på hjärtan. Och nu tror jag att man kan ta mig testa. Smakade på